Invite Yoshi. Inte än. Åh, oh, jag tog han! Fick du han? Nice! Kung, då fick vi en var. Åh, oh, där faller han. Oj, det är en som var... Du, ta han. Boom. Gav, kan du ta han i... Som får fallskärm? Ja. Jag kan ta... Jag kan försöka ta han. Sluta skaka! Fitt sikte. Jag nice. Tog han! Ja, Henke med double kill. Åh... Oh. Det är en till, Gav. Boom. Flash. Nej, det är inte. Så jävla ägd. Så jävla ägd. Okej, vart är Helly nu? Karl. Va? Filmar du? Ja, jag filmar. Invite Yoshi. Var det han vi nyss död? Nej, det var Ghost. De hade en motta. Vi tog hela helikoptern med snipers, Robin. Ja, men invite Yoshi. Vi fick en var, Henke. Nej, du fick två, jag fick en. Yoshi. In. G36 bara, de hade skit.